Sådär, välkomna till Gambling Cabin spelidéer här inför Champions League ihop med Unibet. Jag har med mig här då Sveriges hetaste man, inte bara utseendemässigt utan rekmässigt också. Han har varit så het här under helgen, Bengt Sonnet. Så att, ja, man vet inte vad man ska säga. Men du har faktiskt valt att ta den lite enkla vägen här tror jag med dagens rek. Ja, vi har ju kört ett magasin där vi har faktiskt en hel del spelidéer som ligger ute på YouTube och lite överallt. Så att kolla in det på mer. Och vi kommer även köra fler spelidéer på streamen imorgon. Imorgon säger jag, det kanske lyssnar på det här på. Men tisdag kväll såklart kör vi streamen och går igenom alla spelidéer och så vidare. Men såklart, jag kör den enkla vägen därför att det är så otroligt fint värde. Och jag snackar faktiskt i magasinet om att jag tror att inte kommer göra en 58 mål. Ja. Och då har vi faktiskt Unibet-dubben som vi kan utnyttja. Över 3,5 mål görs av båda lagen tillsammans. Det är Real Madrid och det är Inter. Det här gör jag ju inte själv såklart. Jag tänkte exakt, det är klart förstall. Ja, 1,50 får vi på det. Och jag räknar lite på det och 1,33 är ungefär korrekt odds här, så det är fint värde. Så att den klipper jag som officiell spelidé här på de korta spelsedlarna. 17 punkters värde rätt ner i fickan och så jobbar vi plingmaskinen imorgon då. Tills dess, på återseende, ha det bra. Ha det fint.